Hejsan! Det här är en kort summering av vad som hände under den amerikanska revolutionen 1765 och 1783 och vad som var orsakerna bakom. Från början så var ju Nordamerika befolkat av kolonister, och de kolonisterna kom ju från bland annat Spanien, Storbritannien och Frankrike. Och som vi kan se på de här bilderna så befolkade spanjorerna den södra delen av Nordamerika, medans fransmännen befolkade de mer inre delarna samt norra delen av Nordamerika, medans britterna kontrollerade den östra delen av Nordamerika. 1756 så började ett 7-årigt långt krig mellan Frankrike och Storbritannien. Och det här var liksom en maktkamp om vem som ska styra över världshaven. Som ni kan se här på animationen så blev det ju Storbritannien som lyckades vinna det här slaget, eller det här kriget. Och fransmännen fick antingen åka hem, eller så drog de sig norrut till det som idag är Kanada. Och det är också därför som det är så många som pratar franska i Kanada. Den som styrde Storbritannien under den här tiden var kung Georg den tredje. Och när kriget var slut så började han fundera på pengar. Han hade lite ont om pengar på grund av att kriget mot fransmännen hade kostat honom väldigt mycket pengar. Nu undrade han ju naturligtvis, hur ska vi få pengar? Vi låter kolonisterna betala i form av skatt. Och kolonisterna syftade då naturligtvis på de som bodde i det som vi idag kallar USA. Kolonisterna som bodde långt därifrån tyckte inte att de skulle betala någon skatt om de inte fick vara med och bestämma. Alltså, no taxation without representation. Inga skatter utan medbestämmande. De ville ha platser i det brittiska parlamentet. Storbritanniens kung Georg den tredje tyckte naturligtvis inte detta var någon bra idé. Så han funderade, för det här är ju inte bra. Det var ju risk att det skulle bli uppror i det nya landet. Och de var ju rätt arga. Så han gav med sig till viss del. Att de tar bort all skatt, men T-skatten, den skulle de betala. Tyvärr nöjde sig inte kolonisterna med det här. De tyckte inte det skulle vara någon skatt överhuvudtaget. 1773 inträffade det som kallas Boston Tea Party. Och kolonisterna slänger en last full med te och är utklädda till indianer. Och den här telasten, eller telasterna på den tiden, var väldigt värdefulla. Och därmed var upproret ett faktum, och den kungen från Storbritannien blev naturligtvis väldigt arg och såg det här som en provokation och ville stoppa upproret genom att skicka trupper till det som idag är USA. Här ser ni en bild på det som kallas Boston Tea Party. Och ni kan se här att det är indianer som man klädde ut sig till, och det är också de som kastar då teet över bord. Om vi då ska sammanfatta varför den amerikanska revolutionen bröt ut. Det är det som är det viktiga att komma ihåg här. Det som är anledningen till att en stor händelse inträffar. Så att vi kan lära av historien att gå inte göra om samma misstag i framtiden. Sjuårskriget var en viktig faktor till att både amerikanska och franska revolutionen bröt ut. Det kostade mycket pengar för kungarna, och kungarna behövde ta igenom pengarna genom att sätta upp höga skatter för folket, som då gjorde uppror. De höga skatterna var ju naturligtvis en viktig del, vilket gjorde att folket blev upprörda. En annan viktig orsak var att kolonisterna inte fick vara med och bestämma i det brittiska parlamentet. Människor vill vara med och bestämma. Kungen tillät inte det, han kanske underskattade kolonisterna. Och sen var en väldigt viktig anledning att det hade kommit nya idéer av upplysningsförfattare från Frankrike
som hade nya tankar om hur samhället kunde styras och där mänskliga rättigheter, att alla var jämlika, gjorde att människor såg samhället på ett annorlunda sätt än man har gjort innan, när man tänkte på kungen som den enda lösningen, som det enda sättet att styra ett land. Efter det hade startat så började då själva kriget, det amerikanska frihetskriget. 1776, den 4 juli, så skrevs självständighetsförklaringen av de här 13 kolonierna tillsammans. Det är också därför som den 4 juli idag firas som USAs nationaldag. 1778 så kom en avgörande vändning när fransmännen går in och hjälper kolonisterna. Kolonisterna har kämpat väl och har byggt upp en bättre armé än vad de hade till en början, när de bara hade en väldigt gammeldags armé som krigade med gerillakrigsföring. Men när fransmännen går in och hjälper kolonisterna så vänder också kriget, och det blir så att kolonisterna vinner till slut. George Washington blir den första presidenten, och här ser ni också flaggan som den såg ut från första början, det vill säga 13 stjärnor som betyder de 13 kolonierna som tillhörde USA. Vilken betydelse fick då den amerikanska revolutionen? USA blev republik, det vill säga man hade en president som utses genom val. Man hade alltså ingen kung eller furste. USA blev en sorts demokrati. Man ska komma ihåg att det fanns en hel del missnöjda grupper. Till exempel kvinnor och de svarta som hade kämpat för kolonisternas frihet och tanken på jämlikhet, tanken på demokrati. De blev naturligtvis besvikna när de inte fick rösträtt. De naturliga rättigheterna kommer att spela en stor roll när vi sedan kommer till den franska revolutionen. Alla skulle vara lika mycket värda. Det blir också religionsfrihet och en förändrad maktfördelning. Det vill säga att det var inte kungen själv som hade makten, utan det var tre olika. Den lagstiftande makten, sen var det den dömande makten, så här domstolen, och den verkställande makten, presidenten. Och sen det kanske viktigaste, att många de här idéerna tillsammans spreds till Europa, och det dröjde inte länge innan den franska revolutionen bröt ut, ungefär 15 år senare. Men grunden hade redan skapats här, och folket hade ett annat ideal att se upp till än den en monarkin som rådde i Europa under den här tiden. Tack så mycket för att ni lyssnade. Hej hej.